Hej på er och välkomna till Julis, vad säger man, bullet journal-video. Fatta hur många månader vi har gjort nu och jag tycker att det är så himla kul. Och alltså med min bok, jag börjar liksom komma till slutet. Och det börjar bli dags att beställa hem en ny. Och sen så är det ju så att det tar ju så himla lång tid att beställa saker, speciellt från utlandet numera. Så att jag får nog sätta mig och göra det. Och jag vet att till nästa gång, då vill jag ha en färgglad bullet journal. Men jag vill fortfarande ha från samma märke. Jag har ju från Archer & Olive. Den här då. Jag är jättenöjd med den. Det enda dock är att jag har märkt att det fastnar väldigt gärna lite päls från Alfons. Han sitter här. Så att jag måste seriöst ta och rolla av den här med sina klädroller. Men annars så, skitnöjd. Och jag har tänkt att det har varit jättekul att göra typ en flip-through. Fast det kanske man gör efter ett år, kommer jag på. När hela året har gått. Just det. Då får vi vänta lite tag till. Ja, var ska du nu, Alfons? Alltså han har ju verkligen... Nej. Nu rullade han ner någonting bakom hela bordet. Alltså Alfons, nu glömde jag bort var jag var någonstans. Ja, i alla fall. När jag filmade den här ritdelen i den här videon, så ville Alfons extremt gärna ligga på min bok. Jag vet inte varför, alltså han är lite uppmärksamhetsgalen så att säga. Så att ni kommer se lite av det i videon. Temat jag valde för den här månaden har jag alltså vetat att jag någon gång vill göra. Och det är ett melontema. Förra månaden, för juni, så gjorde jag ju med apelsiner och citroner. Och jag ville liksom inte att det skulle bli skitsnarlikt det förra månadens tema liksom. För att jag har sett när jag typ googlat runt för inspiration och sånt, så har många gjort typ, ja men precis så som jag gjorde för förra månaden fast med meloner istället. Så att jag ville försöka hitta på något annat att göra liksom. Och jag blev väldigt, väldigt nöjd. Och jag har bytt ut en sida denna månaden. Jag tog faktiskt bort Habit Tracker sidan för den här månaden, för att jag kände att jag har varit lite kass på det senaste med att fylla i där. Och sen så kände jag att nej, jag var lite uttråkad av den sidan och kände att jag behövde något mer nytt, mer positivt. Och ni kommer få se vad det är sen i videon. Men jag är skitnöjd över det och jag är jättetaggad på att börja den här månaden. Så jag tycker att vi tar och sätter igång. Så på första uppslaget så ritade jag ut en cirkel, skrev juli, kalligrafi och året då. Och sen så började jag rita en massa meloner. Och jag tyckte verkligen att det blev så himla gulligt. Just för att de har liksom ingen svart linje outlining. Utan det är bara att jag tog en tuschpenna och ritade. Och jag tyckte att det blev så fint när man gjorde det. Och dessutom att det var väldigt enkelt att göra. Det är ju nice. På vänster sida så skrev jag ut ett quote som lyder: "Don't let the seed stop you from enjoying the watermelon." Kinda cute, right? Ja, men framsidan, jättenöjd med över den. Next up så har vi monthly overview. Och då gör jag ju som alla andra månader. Jag ritar ut hela månaden. Och de här fyrkanterna. Och de här fyrkanterna är 6x6 prickar. Och så använder jag mina Crayola och Tombow-pennor som ni alltid frågar om vart de är ifrån. Som sagt, Tombow och Crayola. Och så fyller jag i, ritar nummer för alla dagar och fixar bakgrunden och sådär. Sen rullar vi vidare.
vidare. Vi har då Habit Tracker-sidan. Jag valde att inte skriva ut Habit Tracker-titeln denna månaden faktiskt. Utan jag ritade ut konturerna på massa melonbitar för varje dag i månaden. Och sen så ritade jag det bara i det gröna i melonen. Och sen så gjorde jag den tabellen, nej men vad säger man? Alltså där man ser vilket humör för vilken färg. Och vad jag gjorde denna månaden som jag har reflekterat över. Alltså ni vet, innan så hade jag liksom att de ledsna färgerna var de allra mörkaste. Och när man kollar på en sån färdigställd habit tracker sida så är det ju de mörka färgerna som sticker ut. Så det jag har gjort denna månaden är att jag har tagit de mörkare färgerna på de gladare. Så att jag verkligen ser det glada och inte ser det negativa. Och de dagarna jag hade en dålig dag. Och sen då till den sidan som jag pratar om var ny för den här månaden. Och det är highlights of the day. Så då har jag skrivit ut typ som en tabell med 31 rader för varje dag i månaden. Där jag varje dag ska skriva min highlight of the day. Och det kan vara verkligen vad som helst. Och det är det som ska bli så kul att fylla upp den här sidan. Och jag har nämnt det tidigare, men jag har haft väldigt mer problem igen med mitt mentala så att säga. Därför kände jag att det här var precis det jag behöver. Jag behöver inte ha just nu att jag ska känna en press på att fylla i vad jag har gjort och inte. För att, liksom, om jag kollar i min bok och säger att jag stannar inte. Jag har inte tränat den här månaden. Jag har inte gjort det här den här månaden. Då blir det bara ännu mer ångest. Och det är någonting som jag inte behöver i mitt liv just nu. Utan det ska bara vara kul att fylla i de där trackersarna. Så därför valde jag att köra en highlights of the day istället den här månaden. Och sen så är det dags för weekly spreaden för den här månaden. Och jag älskade verkligen förra månadens weekly spread layout. Så att jag valde att göra den denna månaden också. Så att då gör jag då liksom 6 stycken rutor på vardera sida. Och de är 8x12 prickar. Och sen så har de ett mellanrum med en prickruta. Om ni förstår, ni ser ju liksom hur det blir. Och jag gillar verkligen den här layouten just för att jag inte behöver så stora rutor. Och därför så har jag liksom 2 veckor på ett uppslag. Istället för 1 vecka på ett uppslag som jag hade i början av året. Sen så då har jag liksom strykt ut några rutor som jag inte behöver. För att första veckan var ju bara 5 dagar istället för 7. Så att då fyllde jag i där lite med meloner och sådär. Och sen så ritar jag då in den här julirutan och vilken vecka det är. Så då skriver jag ut månaden där i en ruta. Väldigt litet. Och sen så har jag tagit en penna och bara ritat över vilken vecka det är på den sidan. Och så gjorde jag likadant på andra sidan. Sen så när jag började bli klar så kände jag att det var lite som fattades. Så då gick jag tillbaka till flera sidor och fyllde i med lite så här rosa streck. För jag kände att det var lite väl plain. Och jag gillade verkligen hur det blev. Men det kanske inte alla tycker om. Men jag gillade det för att pennan var typ att det blev inte sånt kraftigt streck. Utan det blev, ja. Jag vet inte om det syns på kameran, men jag gillade verkligen hur det blev i alla fall. Men ja hörni, jag har en jättejobbig unge här. Alltså jag känner verkligen att jag har blivit en enbars... Jag känner verkligen att jag har blivit en morsa för att han kräver ju lite... leka och han är lite gnällig ibland. Då måste man undra, vad sjutton är det? Vill du leka? Vill du ha mat? Let me know, men han är så söt. Men jag är i alla fall väldigt nöjd över hur den här månaden blev. Och jag älskar verkligen att bläddra i min bullet journal. Och se alla olika färger där varje månad. Och jag blir så glad över det bara. Och nu måste jag göra klart det sista på min juni månad. Jag gör ju alltid så att jag lägger in bilder som jag har printat ut. Och skriver liksom
men min månad i bilder. Roliga saker som händer den månaden. För det är jättekul att sen kunna kolla tillbaka på. Jag kan ju visa er om ni inte har sett det, vänta. Nu håller Alfons på här och presslar bak. Men han behöver motion, så han får göra det. Det var så att i maj så glömde jag att lägga in det i slutet på månaden. Så då la jag in den sidan fast i juni. Det är inte hela världen. Här har vi maj. Och då har vi lite bilder så. Kul va? Jag tycker det är jättekul att kunna kolla tillbaka på. Här liksom besvarar vi på en weekend i Kalmar. Så därför har jag sparat ett uppslag här i min juni månad. Så det ska jag sitta och pyssla med. Jag har det här kvar. Allt det här har jag redan fyllt upp. Sjukt va? Men ja hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag ber verkligen om ursäkt om ni känner att det här kommer upp lite väl sent. I did my best. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul i alla fall att kolla. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!